Har du problem med en inkonsekvent bollträff? Där du ibland träffar väldigt långt innan bollen och slår en duff. Eller att du träffar bollen väldigt mycket på uppvägen och slår en topp. Det kan vara tecken på att du har en begränsad höftrotation. Att du istället för att rotera höften på ett bra sätt i svingen glider väldigt mycket från sida till sida med höften på det sättet. Eller att du skjuter höften väldigt mycket framåt och reser överkroppen uppåt på väg in till bollen. Jag ska visa ett test där du på egen hand kan testa hur bra höftrotation du har. Och för att kunna genomföra testet behöver du ta hjälp av 3 stycken golfklubbor. Varav en av dem ska gärna vara en järnsexa. Till min hjälp för att visa det här testet har jag Jakob. Och testet ser ut på följande sätt. Vi kommer placera järnsexan på golvet på det sättet. Och klubba nummer 2 kommer vi också placera på golvet i linje med underkant av järnsexans blad. Och den tredje klubban kommer Jakob få placera på framsidan av sin höft. Gärna i kontakt med de här 2 höftbenen som sticker ut på framsidan av höften. Och där ska han också hålla klubban under hela testet. Så varsågod. Jakob är en högerspelare. Vi ska börja med att testa hans höftrotation i hans genomsving. Så han ska få kliva fram med vänster fot, placera den nära klubban. Högerfoten placerar den en bit bak på tå. Så där har vi startpositionen. Det man ska tänka på här när man gör det här testet är att foten man står på får inte flytta på sig eller lyftas för mycket under testet eller att man tappar balansen. Benet han står på ska vara helt rakt. Och att när man gör rotationen så ska inte klubban flytta på sig på det sättet utan det är höften som ska rotera. Klubban är bara till som ett hjälpmedel för att se hur långt vi kommer. Så då ska vi testa Jakobs rotation på hans vänstersida. Så då ska han få rotera höften så långt han kan mot mig utan att foten flyttar på sig. Och ett godkänt test här är att om klubban på framsidan av höften är i linje med den klubban som ligger snett på det sättet. Och då ser vi här att det är ett godkänt resultat. Bra, tack. Då ska vi testa din högersida i genomsving. Så höger fot nära klubban, vänster fot en bit bak på tå. Så stilla med foten du står på, rakt ben och så roterar du höften mot mig så mycket du kan. Bra, tack. Så du ser vi här kommer han långt förbi den gränsen som krävs för godkänt. Då ska vi testa hans baksving, det vill säga hans högersida. Så då kommer vi få flytta järnsexan och lägga den på det sättet. Bladet pekandes mot oss. Den järnklubban som tidigare på undersidan av järnsexan så kan du få kliva fram med din högerfot. Vänster fot en bit bak gärna på tå. Rakt ben där du står på och så ska du få rotera höften så långt du kan mot mig. Och då ser vi här att klubban på höften är inte riktigt i linje med den klubban som ligger på golvet. Vilket tyder på att han har en begränsad höftrotation i sin baksving på sin högersida. Och då ska vi testa vänster sida. I baksving, så vänster fot nära klubban, på tå på bakre foten, rakt ben och så vrider du mot mig. Och här ser vi att klubban på höften kommer långt förbi klubban på golvet. Bra, tack Jakob. Om du hade svårt att rotera höfterna tillräckligt långt i höftrotationstestet så skulle jag rekommendera dig att göra följande övning. Och till din hjälp behöver du en träkäpp, men det går också bra att göra med en driver. Så gärna en golfklubba som är så lång som möjligt. Och övningen ser ut på följande sätt. Du ska placera din golfposition, så lätt böjda ben, framåtlutad överkropp. Pinnen håller du framför kroppen med raka armar. Och övningen sen går ut på att du helt enkelt bara ska rotera höfterna så långt du kan åt båda hållen. Så du vrider så långt du kan, pausar i ytterläget i några sekunder och sen vrider du åt andra hållet. Så pausar ungefär 5 sekunder så du känner att det stretchar lite, försök vrida så långt du kan och sen tillbaka. Några saker man ska tänka på när man gör den här övningen är att höften ska inte glida för mycket från sida till sida utan att man ska vara ganska centrerad och roterad. Så jag skulle rekommendera dig att göra den här övningen framför en spegel så att du kan hålla koll på dina höfter. En annan sak att tänka på är att pinnen och armar och överkropp ska försöka vara stilla så att man inte står och svajar för mycket med pinnen på det sättet. Så raka armar, stilla överkroppen och så roterar du höfterna så långt du kan. Håller några sekunder, känner hur du stretchar och sen vrider åt andra hållet.